3Lg2 kan jag skriva om med hjälp av den här logaritmlagen som säger det att en faktor här multiplicerat med Lgx kan jag skriva som Lgx upphöjt till den här faktorn. Så det här kan jag skriva om som då Lgx lika med Lg 2 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3, det är 8. Så jag har att Lgx är lika med Lg8. Så X är lika med 8.